Det blir ju en bit utanför, men det är ändå inte så långt att ta sig dit. Det är gångavstånd. Man kan gå dit. Eller cykla. Några har bilar också. Ja. Eller vi kan låna bilar från kommunen. Sen har vi pratat med, det finns ju en hyresrättsförening också här i, och vi har pratat med dem, och om man vill starta någon aktivitet, till exempel om någon skulle vilja starta en barnkör eller ett annat projekt, och det vet jag ju att även Törvdabostäder, om man skulle vilja göra någonting trevligt i trädgården eller något sånt, att man startar ett projekt, så är ju det helt okej. Man kan till och med få lite stöttning ifrån hyresrättsföreningen med sådana saker. Och är det sånt som gynnar Törvdabostäder och höjer värdet där, så tror jag inte det är omöjligt heller att få lite hjälp och stöttning. Så, men det är ju någonting, något projekt som ni själva vill komma igång. Som ni själva känner att det här är värdefullt. Det här är någonting som vi vill jobba för. Som en kvinna, hon vill planera för kör. Ja, det finns. Men en här tema vi har andra frågor. Mm.